Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag Marielle med mig. Välkommen till kanalen. Tack, tack, tack. Och om ni inte vet vem Marielle är, så är Marielle ägaren och grundaren av Gloss Gods. Och Gloss Gods är ju ett svenskt sminkmärke baserat i Umeå. Mm. Och ett av mina absoluta favoritmärken. Och vi har ju något att berätta för er idag. Så vi tänkte helt enkelt att ni skulle få följa med när vi gör oss i ordning idag och pratar om denna nyhet, kan vi väl säga. Ja. Okej, Marielle, vi har ju då börjat att göra oss i ordning lite grann. Och jag vill bara, innan vi hoppar in i den här videon, att du ska få berätta vad är egentligen Gloss Gods då. Jag ska ta lite av den här, tror jag, när du ändå bjuder. Så fint. Jag bjuder så bra. Mm-hmm. Och jag, innan jag börjar berätta, kan jag bara säga, jag kommer använda den här lite grann som en mask. Som jag, ja, du lägger lite tjockare liksom. Ja, jag lägger lite tjockare, man kan göra precis vad man vill. Mm. Och så torkar jag. Nej, men Gloss Gods, vi är ett svenskt varumärke. Baserat ifrån Norrland, det kanske folk kommer höra på min dialekt. Vi är kända för väldigt färgglada. Mm. Unapologetic beauty är vad jag brukar säga. Vi vill att folk ska kunna känna sig självsäkra och som sig själva. Och vad det då innebär för dem. Så det vill vi vara Gloss Gods här i kort och gott. Det är ju mycket färgglad kosmetik ju. Du har ju väldigt mycket annat också, neutrala grejer och kropp, eller vad heter det? Alltså face complexion products, allt möjligt. Men ni är ju verkligen kända för the glitz and glamour, så att säga. Sen vill jag ju också bara flika in att Gloss Gods har ju också en makeupartistutbildning som du har lagt ner hela din själ på. Ja, vi startade ju egentligen vi startade som fysiska butiker, då hade vi ett varumärke och skola, makeupartistutbildningen, den finns kvar. Men den är helt baserad online. Jag har väl utbildat totalt över 400 personer från år 2014. Så att det var så egentligen Gloss startade. Då heter det Gloss och inte Gloss Gods. Men det var ju för 11 år sedan. Medan jag sitter här nu och applicerar min favorit ögonskuggsbas, så är det ju faktiskt så att anledningen till varför jag gör den här videon är för att jag har länge letat efter någonting mer att göra med mitt liv än att bara göra, för du har ju så lite att göra. Jo, men jag tänker kanske att i det långa loppet, alltså nu pratar vi 10, 15, 20, 50 år framåt, så kanske inte jag för alltid vill göra content bara. Och jag har ju då, vi har ju pratat om det här massor utav gånger, du vet, jag pratar om det med mina vänner och bekanta och Matilda och så. Och ett beslut som har skett relativt snabbt, eller ganska väldigt snabbt, jag har känt Marielle i väldigt, väldigt många år nu, så har vi bestämt, eller det är redan genomfört. Det är redan genomfört. Att jag har köpt en del utav Gloss Gods. Och det betyder, vill jag verkligen säga, att egentligen ingenting för er. Enda anledningen till varför jag vill prata om det är för att jag vill att ni ska att ni ska vara medvetna om att jag numera har lite med Gloss Gods att göra. Och jag köpte en ganska liten del ju. Så att det är inte så att jag kommer börja jobba på Gloss Gods heltid och bara woohoo, 15 paletter i månaden. Absolut inte, utan vi pratar ju verkligen om en liten del. Men jag måste ju säga då, som jag alltid gör, att Gloss Gods är ju ett av, om inte mitt ultimata favoritsminkmärke. Och att få chansen att köpa en liten del gör mig väldigt, väldigt glad. Så jag är numera investerare i Gloss Gods. Det är som sagt en ganska liten del, så några större skillnader på våran nivå egentligen kommer det ju inte att vara liksom. Alltså, ni kommer inte märka så stor skillnad. Jag gör min grej, Gloss Gods gör sin grej, men jag kommer ju kunna du vet, hjälpa till, produktutveckla, du vet, alla de här grejerna lite mer. Och det, alltså, hur, var, när, det kommer vi prata om vid absolut fler tillfällen. Ja, absolut. Och det här är väldigt nytt för oss. Så vi, om vi ska vara helt ärliga, så tror jag vi kan säga att vi vet inte så mycket än. Det blir bra. Vi är bara väldigt glada, tror jag, över att det känns kul. Vi har ju jobbat med varandra ganska många år sen tidigare, så vi vet ju att vi funkar ganska bra. Vi började ju egentligen att jobba tillsammans, eller vi lärde känna varandra och började jobba ihop typ 2019, säger vi då, för att 2020, om inte jag missminner mig nu, så släppte jag min första egna smink... Black Friday 2020 är det, ja, det stämmer. Då släppte jag min egna ögonskuggspalett tillsammans med Gloss Gods. Jag använder den fortfarande hela tiden och den hette Incendio. Jag kan klippa in en liten bild, jag har tyvärr inte den med mig. Den skulle jag... Ja, varför tog jag inte med mig den? Jag var så rädd att skulle gå sönder i flyget, jag har bara ett exemplar kvar. För vi har inga kvar. Nej. Helt slutsålda. Och Incendio är ju då en röd gul dröm, ja. Som, jag är så stolt över den. Och det började ju egentligen då våran vänskap och arbetsrelation, ja, 2019, precis. Kan man väl säga. Jag vill bara säga att jag använder
Såklart lila idag då, eftersom Glossgods liksom brandfärg är ju det. Vill du veta hur jag vet vilken det är? Jag såg direkt. Jag ville bara jämföra alltså skillnaden, tänk om man skulle visa upp. De är inte alls vad du gör, så du kommer visa dem vad du håller på med. De bara, vi gör något här nere. Så här, jag är inte van att vara framför kameran, jag brukar vara bakom kameran. Den här färgen har ju du fått ta fram. Helt. Ja. Du ville ha en lite ljusare färg. Jag ville ha en lite, den är lite annorlunda i tonen och den är lite ljusare. Så. Mest för att jag har ju då använt nummer 3, den är perfekt, men när jag vill ha väldigt poppig ögonskugga, då har jag behövt blanda i lite av den vita. Ja, precis. Och det var ju grundtanken egentligen, men alla vill ju inte behöva köpa 2. Nej, alltså, absolut inte. Så här ser man, ska vi se om jag kan visa upp om det syns något. Kan jag göra det här för mig, min vän? Jag regisserar också idag, det är mitt nya heltidsjobb. Ja, så här ser man liksom den nummer 3 och det här är 3.5 som Margareta har fått vara med att ta fram. Vem är du då? Vem jag är? Glossgods, du vet, det är färg, det är poppigt, det är makeupartistutbildning. Men vem är du liksom? Jag är 35 år gammal, om man ska börja som när man gick och presenterade sig i skolan. 35 år gammal, jag kommer från Umeå i Norrland, precis byggt hus i Norrland. Jag har 3 hundar som är mitt liv. De skäller jättemycket, men de är jättesöta. Massor. Skaffa inte 3 om du inte vill. När man sitter i ett möte så börjar en hund och sen har man alla 3 efter 2 sekunder. De är gulliga. De är så ingen annan vad de skäller på heller. Ja, de är så gulliga. Det är väl typ mitt liv. Jag har en sambo som är en av de viktigaste personerna i mitt liv. Han är fantastisk. Du har en pool. Jag har en pool. Det har vi gemensamt, vi har båda en pool. Mm. Precis, det var en av de viktigaste grejerna som jag sa att jag ska ha när vi byggde hus, jag ska ha en pool. Du har ju gjort massa saker också, Marielle, när det kommer till jobbgrejer. Mm-hmm. Du har vunnit SM. Yes. Du har ju då, förutom att vara en grundare av ett märke och typ så har ju du sminkat massor, du är makeupartist, du har suttit i massa jury. Berätta lite mer om typ, vem är du i din arbetsroll? I min arbetsroll, jag är makeupartist i grunden. Började min makeupartistkarriär egentligen i London faktiskt. Det är inte så många som vet om kanske. Så där jobbade jag i ganska några år. Och så sen när jag kom hem till Sverige så startade jag min egen butik. Det var det första jag gjorde. Då var vi återförsäljare till andra varumärken. Då existerade inte Glossgods. Vad var det för typ av varumärken då? Alltså, jag var bland de första i Sverige att ta in sleek. Jag hittade varumärken som var i London. Som jag älskade. Som inte fanns sleek, det finns typ inte ens kvar längre. Men tänk tillbaka typ 10 år. När är så liksom, då, precis, jag älskade sleek när jag gick där. Du vet, man var fattig i London. Då var det liksom bra produkter faktiskt. Till jättebra. Riktigt bra produkter. Ja, förlåt, fortsätt med det. Men bara lite andra varumärken. Jag hade inget eget varumärke då. Så det utvecklades senare. Och så startade vi en makeupartistutbildning. Som det har utbildat ganska många. Men då gjorde ni det på plats ju. I Umeå först. Ja, vi har haft fysisk utbildning sedan 2014. Men vi var faktiskt först i Sverige med att utveckla en distansutbildning. Vi kom med den redan 2019. Men då hade vi utvecklat den i typ 4 års tid. För att vi ville få den bra och att man liksom skulle kunna lära sig utan, alltså för det är svårare att lära sig på distans på vissa delar. Så 100%. Vi jobbade väldigt mycket med elever som gick då, som fick gå dem liksom typ gratis för att de skulle hjälpa oss. Så vi var före pandemin faktiskt. Det är inte så många som vet om, tror jag. Nej, hur tycker du att pandemin gick? Det här kommer låta jättehemskt. Men jag, för mitt arbetsliv så är jag väldigt glad att pandemin typ skedde. För min hälsa. Så har man aldrig sett. Nej, jag vet. Men för min hälsa var det en katastrof, det vet du. Jag har varit väldigt sjuk efter covid. Vi valde då att lägga ner alla våra fysiska locations. Ja, men precis. Vi hade liksom fysisk butik väldigt länge. Det var egentligen då vi började med e-handel och saker tog fart. Och jag har ju egentligen fått ett mycket bättre, alltså, liv. Ja. Alltså det här med att stå i en butik varje dag. Alla som har stått i en butik vet ju vad vi menar. Ja. Det är ju tungt liksom. Ja, och du ska ha personal och du ska ha liksom allt runt omkring och samtidigt har du ett eget varumärke, samtidigt med skor. Det var bara för mycket. När jag har haft liksom, alltså, när jag har det online så blir det en helt annan grej. Jag ska lägga lite grann på. Alltså, jag skulle, du vet, jag gillar den här looken, du vet, när man bara, du vet, har lite så sparkles. Ja. Det här är inte en, jag ska ha lite grann sparkles, kind of. Nej, men, ja precis, jag egentligen, om man ska säga vad jag är specialiserad på inom smink, förut, så alltså, är ju fotograferingsmakeup. Det är ju någonting som jag är. Du är duktig på det alltså. Ja, det är jag väldigt duktig på. Så jag fotar mycket omslag, editorials, jag är faktiskt utbildad av Alex Box. Det är inte så många som vet.
Det är ganska coolt. Ja, det är faktiskt ganska coolt. Om det kanske inte så många andra, om man inte är makeupartist så kanske man inte är så. Jag vill bara säga det. Jag träffade Pat McGrath och alla som är makeupartist bara, "Oh my god." Och andra halvan bara, "Vem är det?" Ja. Det är samma grej, man bara, ja. "Förlåt, frågade du mig precis om Pat McGrath?" Ja. Ursäkta mig. Ja. Det, men du vet, det är som att de går bara, kommer till Paris och bara, "Åh, vad är det här för stor byggnad?" Man bara, "Det är Eiffeltornet." Så att jag är väldigt mycket på editorial, såna grejer. Sen att sminka mig själv är däremot inte riktigt lika. Jag är skomakars barn, om man säger så. Jag sminkar inte mig själv så mycket. Så därför är det här liksom väldigt. Jag vill bara säga det där är en vanlig grej, du vet, som många är typ så här, ja. Att sminka andra människor är inte samma sak som att sminka sig själv. Och det är verkligen två helt olika konster. Alltså på en nivå som inte jag kan förklara. Det är därför jag säger det ibland, du vet, att jag kan typ inte sminka folk längre. För att jag, eftersom inte jag gör det, alltså jag kan väl det, men du vet att, du vet, när man inte gör det något regelbundet. Alltså jag har ju ingen vad ska man säga, rutin på det liksom på samma sätt. Nej, och det är det enda jag gör. Mm. Jag sminkar ju typ aldrig mig själv. Nej. Det är så tråkigt att sminka mitt eget ansikte hela tiden. Det är ju jätteoinspirerande. Mm. Det kan vara väldigt kul att säga. Det är jag ganska stolt över. Alla bilder nästan som vi tar, kollektioner för Glossgods, jag är oftast den som sminkar alla modeller. Ja, det brukar alla du göra. Alla looks, allting. Ibland har du typ en assistent eller ja. Någon som typ gör lite grann typ eller så ju. Men att du gör det själva, vad ska man säga, det avancerade delen av det eller vad man ska säga. Och fotar och filmar. Så att jag har ju fått alla dina profilbilder. Vem har tagit dem, Margareta? Det är inga som vet. Jag vill bara säga, men då har jag sminkat mig själv. Ja, ja, precis. Jag har fotat dem. Jag vill bara säga att jag gissar ju då framöver så kommer ni ju säkerligen att se mer av den delen med Glossgods. Det ser jag väldigt mycket fram emot, typ att kunna vara med. Och där tänker jag att jag också förhoppningsvis också kan hjälpa till att sminka och så. För att jag tycker ju att det är så roligt på andra människor. Det är någonting som jag saknar väldigt mycket. Ja, ah, men du, då har vi, det kommer det finnas tid för. Definitivt, det roligaste är ju våra fotograferingsdagar. Det är det absolut roliga, de kreativa. Jag har ändå varit med på ett gäng sådana nu. Så himla roligt. För första gången så fick du ju fota själv. När jag släppte min kollektion så var det pandemi. Så då var jag själv i en studio med fotograf och Fredrik. För att vi skulle hålla bubblan så liten som möjligt. Så Fredrik fick assa oss eftersom han var i min covid-bubbla. Han var ju fantastisk. Mycket bra. De bilderna är fantastiska. Det är de faktiskt. Jag har dem sparade på min telefon ibland och bara, jag är så snygg i svart hår också tycker jag. Jag är lite sugen igen. Jag brukar, men ibland får jag upp dem så här som minne, du vet. För jag har ju också dem på telefonen. Och att se det i svart hår. Kontrasterna. Ja, det är skillnad. Vad fick er att vilja samarbeta professionellt efter att ha varit vänner privat? Alltså Marielle och jag har en lite olika bild av det här ju. Men min bild är så här, jag tycker att jag har sagt 10 000 gånger. Du vet, typ så här. Jag tycker att jag har sagt 10 000 gånger att jag absolut skulle kunna tänka mig att investera i Glossgods. Och du vet typ så här. Och Marielle bara, det har du aldrig sagt. Jag har aldrig hört det här, det har aldrig kommit ur din mun. Det roliga var att de som var med när du nämnde det första gången, alla bara, alla. Men jag svär, du har aldrig sagt det till mig. Nej. Alltså det här är vi så inte överens om. Men alltså att gå, jag är ju en person generellt i alla fall, jag kan bara tala för mig själv, som de flesta av mina arbetsrelationer är väldigt personliga. Alltså jag är en sån person att jag har svårt att jobba med folk där det inte känns, du vet, som att man klickar, man har en bra så. Och vi har ju alltid klickat, haft en jättefin arbetsrelation både när vi jobbade, du vet, så gjorde en kollektion tillsammans och bara typ så här, hej, kan du hjälpa mig med det här, eller jag har fått adventskalendrarna eller vad det nu än är. Så har det varit en väldigt fin arbetsrelation alltid. Så hur vi gick från det var egentligen bara, vi var och åt middag relativt nyligen. Precis. Och då så diskuterade vi någonting annat med Glossgods. Det kan ha varit kalendern. För jag har ju hjälpt till med kalendern på den nivån, typ så här. Marielle var typ så här, vad ska vi göra bättre från förra året? Exakt. Förstår du, typ så. Alltså absolut inte så att jag har varit där inne och bara, jag tycker vi ska göra så här, utan jag har kommit med feedback och du har tagit en del av den feedbacken liksom. Ja, och sen så betalade ni ju för att jag skulle öppna den, precis som många andra företag har gjort liksom. Mm. När vi, jag tror att det var det mötet handlade om, kanske. Men skitsamma, då satt vi på ett möte, vi pratade om det och sen bara drog vi igång. Sen bara körde vi ju. Ja, och jag kan säga att vad som fick mig att vilja göra det var för att jag känner att du tillför sån glädje. Ja, men alltså, vi har ju så roligt tillsammans. Ja, men det har vi faktiskt, har verkligen. Vi har verkligen kul. Du kommer vara med på, ja, men, kreativa saker, produktutveckling. Hon är ju en levande liksom, produktutveckling. Testare, ja, men, testare liksom. Så mycket produkter som hon testar.
Nej, men jag tror att det där är viktigt. Alltså, ni vet ju redan, många av mina följare vet ju att jag jobbar ju redan alldeles för mycket. Och det är inte så att jag ska öka min arbetsload genom att jobba massor med glasskads. Utan det jag egentligen kommer göra är ju samma sak som jag egentligen alltid har gjort. Exakt. Alltså jag har ju alltid, jag har varit såhär Maria, bara, vad ska ni släppa? Jag kan inte jag få testa det nu? Du vet, jag tänker typ att det är sådana saker som vi kommer göra. Kommer du ihåg förra året när du blev så arg på mig för att inte berätta att vi ska göra en kalender? Jag vill inte den här kvinnan pratar jag alltså med regelbundet om allting. Och sen, du vet, mitt i kalendersäsong, vi snackar 80 kalendrar in. Hon bara, ah, just det, vi släpper en adventskalender på onsdag. Min mamma, du fick mig att känna mig så dålig. Man bara, förlåt, men är du helt pantad? Ja, typ. Och det roliga är ju för att jag tänker att jag vill inte störa dig. Jag vill inte såhär, Margareta är så generös med både sin tid, med liksom, ja men, allt hon gör för oss. Och då känner jag såhär, jag tar ju aldrig det för givet. Och du kan typ bli arg på mig för att jag inte gör det. Ja, faktiskt. När vi ändå är på ämnet, Margareta. Ja. Hur kommer detta påverka dina produktrecensioner och sociala medier framåt? Alltså om jag ska vara helt ärlig så tror inte jag att ni kommer märka någon skillnad. Den största skillnaden som jag tror liksom kommer ske är att jag antagligen, när produkter väl är, du vet, redo att recenseras, då har jag ju antagligen i många, många månader eller kanske till och med år redan testat de här produkterna. Så typ, det är ju tyvärr slut på typ så first impressions och typ sånt på, alltså på det sättet som jag brukar göra mycket glossgalsrecensioner liksom. Det betyder ju egentligen inte någonting annat än att jag har fått säga till istället för att säga om saker är bra eller dåligt när de är klara, så kan jag säga att de är bra och dåliga innan de är klara. Ja, och tyvärr så kanske det, jag tänker det kan ju vara väldigt viktigt att nämna då att många grejer, Margareta kommer ju ha så mycket input så förhoppningsvis så tycker hon ju redan om produkten. Ja, men det är ju det jag menar. Ja, exakt. Att jag, att det är klart att recensionerna kommer att upplevas mer positiva. För att jag har ju fått säga till om saker mycket, mycket tidigare. Man måste ju komma ihåg också att jag och Margareta är ju, vi tycker inte lika om allting. Väldigt olika om väldigt mycket faktiskt. Vi satt precis och diskuterade borstar till exempel. Jag har en här som inte ännu har börjat säljas. Som och här, här har vi redan kommit med åsikter en gång. Och nu är Maria jättenöjd. Och jag hade fortfarande någonting så här litet att säga till om. Och det är typ fine, alltså så är det nog på alla företag. Precis, och det jag tror man måste tänka också, att man gör ju produkter inte bara för sig själv utan också för konsumenter. Och det är väl kanske, det kan ju bli lite olika, för att du är van att testa produkter för dig och vad du liksom är och men fast du är ju ändå ganska mycket vad andra kommer tillgång. Du har ju lite annorlunda när man ska ta fram produkter för ett företag så. Men med det stora hela, det kommer vara väldigt lite skillnad. Den stora skillnaden är att många av mina recensioner, för jag kommer fortsätta använda Glossgods, inget konstigt. Det kommer ju från och med nu att vara reklammärkt, för att jag är investerad i Glossgods och det betyder att jag har en ekonomisk vinning, även om den faktiskt är betydligt mindre än när jag var affiliate. Jag kommer liksom tjäna mindre pengar nu än vad jag har gjort tidigare. Och ändå i alla fall at this point liksom. Alltså jag har gjort en så jävla superdeal. Ja, hon har bara dragit. Hon har fått pengar, hon får gratis hjälp och hon behöver betala ut mindre pengar till mig. Kan ni avslöja några spännande framtida projekt eller kollektioner? Jag vill göra allt. Du vill göra allt. Det som jag är mest taggad på, och det har jag sagt till Marielle i minst ett år, ja du har ju jobbat på det kanske lite längre till och med, så lite mer, kanske jag gnällt över 1,5 år, vart det här penselkittet? Penselkitt, alltså komplett du vet, från liksom så svamp till concealer till ögon till allting. Det vet jag kommer, så fort det liksom fysiskt går, jag hoppas jättesnart. Det är, jag kan säga att det är väldigt snart. Men inte när vi har lagt upp den här videon. Nej, men inte jag. Inte långt efter. Och jag är så taggad, för ni vet ju hur mycket jag älskar Glossgods penslar. Så det är jag mest, alltså av alla nya saker kan jag tagga på mycket. Så är jag nog mest taggad på det, ärligt talat. Vad vill du berätta då? Secret Potion vet vi ju, den är ju klar. Secret Potion pratade vi om i adventskalender, adventskalendervideon. Den här är precis klar i produktion om inte jag visste, men jag tror ni kanske väntar på lite kartong eller den vad. Den här kommer väl lansera den här videon. Okej, den har blivit lanserad då, så då borde ni verkligen titta in Secret Potion. Alltså man ska inte prata för mycket om du vet så här andra produkter, och jag vet att det liksom inte kanske är, men det är inte marknadsföringssyfte. Jag vill bara att ni ska förstå den här produkten. När jag säger att den här är bäst, då menar jag verkligen den här är bättre än vad Budgies Prep Talk mask brukade vara. Budgie finns inte längre. Kik som ägde Budgie har inte heller liksom tagit den produkten till ett annat märke, så jag
tycker att jag kan få säga det när man liksom marknadsför det lite grann. För att det här är en sån här typ av produkt. Du kan använda den som primer, som återfuktande kräm, som mask. Mariella använde den i början, hålla på ett tjockare lager, lät det sjunka in och det gjorde ögonen. Man kan bara göra ett, ni vet, tunnare lager som en primer. Det här är dröm. Gillade ni Budgies Prep Talk så kommer ni älska den här. Jag vill bara inflika och säga att jag hade aldrig använt den. Nej. Produkten, så det är verkligen inte en kopiering. Jag har inte försökt liksom kopiera. Men du har väl aldrig, utan det var ju jag. Jag vet inte om det var jag eller om det var Ida eller vem du nu var. Ida Kyllerman var ju väldigt liksom Spindelsven, hon, Spindelsven, precis. Mm. Hon var liksom så här, den här masken, ni borde göra någon variant liknande. Nej, men hon var ju typ så här, typ att, för du hade ju typ ett sample eller ett förslag, ja. Och sen var hon typ så här, men gör den lite mer så här, för att vi allihopa älskade hur Budgie var så här. Jag kommer inte ihåg när du berättade, men typ i den varianten handlar det ju. Och jag kan bara säga att den är ännu bättre utan tvekan en Budgies mask, så gillar ni den. Du har ju mycket roligt, alltså mycket av det som kommer i kalendern kommer ju att säljas. Precis, det är mycket nyheter där. Allt kommer inte, det vill jag säga, så att så. Och jag vill säga det att i inspelande stund i alla fall så finns det fortfarande adventskalendern kvar. Mm. Och Gloss Gods, att jag har investerat alla de här sakerna, ni vet hur mycket jag älskar märket. Men du har gjort ett sånt jävla jobb med kalendern i år, den är så fin. Så har ni inte kikat in kalendern och inte har någon än, då tycker jag definitivt att ni ska göra det. Ja, men alltså förra året sålde vi slut så jäkla fort, så i år så försöker vi verkligen satsa. För det var så hemskt när vi hade sålt slut på en vecka, och det var så många som hörde av sig. Mm. Liksom, det är egentligen största mardrömmen när man har varumärke, att liksom att det säljer slut. Kolla det här skimret. Alltså det är så magiskt, det är från läskigt njutpaletten. Alltså det är så magiskt. Och det är så svårt att få det att synas på video, på den är som, den heter ju Golden Hour. Det är verkligen som liksom en sunset. Jag passar på att fråga en till fråga. Åh, Matilda har så mycket frågor idag. Let's go girly. Eftersom att ni ändå sitter och pratar lite om ögonskuggan där. Mm. Vilken produkt från Gloss Gods är er personliga favorit? Och varför? Rookie-fråga. Vilken jävla rookie-fråga. Du har ju fan snott den. Har jag? Du har ju för fan snott den av mig. Har jag snott den? Ja, du lånade den förut och nu hon har stulit den. Ge mig rätt färg nu. Jag ska se bara vilken som är rätt färg. Men det här är fel. Det här är rätt färg. hon försökte snuva tillbaka den här. Det här är Gloss Gods Step Base ögonskuggsbas. Det var jag som skrev till Marielle en gång för flera år sedan och bara, ingen i Sverige har en sån här typen av ögonskuggsbas. Du tar fram en nu. Och sedan det första samplet så har jag aldrig använt något annat. Nej, det är faktiskt helt otroligt. Vi behövde inte göra en enda revision efter jag skickade till dig. Jag skrev en lång lista och sa, det här vill jag ha. Och Marielle bara, jaha. Jag ska se vad jag kan göra. Hon kom med ett prov. Jag har aldrig tittat tillbaka. Det var lite fel färg. Men färg var ju, vi testade ju formulan då liksom. Och jag då. Okej, alltså det här kommer bli så kontroversiellt, men eller kontroversiellt egentligen, men det är en av våra produkter som absolut inte har gått viralt. Jag är Cloud Bronzer. Jag lever ju inte utan den. Och jag vet att för dig så är inte den liksom en stor favorit. Du tycker den är bra, men det är inte så här, för mig så är det så här, det här är liksom en produkt som jag inte kan leva utan. Alltså jag tycker om Cloud Bronzer. Det enda som är grejen med den här då är ju att det är ju en väldigt annorlunda formula. Ja, och anledningen till att den är, det är verkligen ett cloud. Alltså det är ju den här, ni vet, lite så här, det är inte riktigt en putty, det är inte riktigt en kräm, det är inte heller riktigt ett puder, utan det är någonstans liksom däremellan. Och det tycker jag bara är, ja. Ja, men och det är lite grann det som jag ger. Det jag tror folk inte förstår den riktigt, för den här är ju inte någonting du har, om du har en fulltäckande bas, alltså du har liksom så här, då kommer inte den show up. Nej. Det här är liksom en liten sån annorlunda produkt, och jag som inte sminkar mig så mycket. Du vill ha något mjukare, ja. Jag vill ha någonting, jag är blek som tusan. Mm. Jag vill att det ska se ut som att jag bara blir sårkylt på riktigt, man ska inte se produkten. Och det är vad den är. Jag vill bara säga det att Matilda nu hånade oss bakom ryggen vid kameran och bara, svarade ingen utav er ögonskuggorna på den här frågan? Alltså hade jag fått svälja, eller svälja nu jävlar. Välja om mer. Jag hade fått välja mer så hade jag ju såklart valt ögonskuggorna. Det var ju en produkt och inte produktkategori. Nej, det var det faktiskt. Men alltså jag vill bara säga det att skimmerskuggor, duochromes och så vidare. Jag har bara två paletter med mig för att vi är ju inte hemma i Kalmar. Och jag vill bara säga det, jag vill inte pilla med mina fingrar i din. Jag vill bara säga det att mängden glitz och glam av dessa, det här, förlåt, men det här är faktiskt löjligt. Kolla vad löjligt. Alltså kolla dessa skuggor, ni kan inte säga. Alltså folk kan inte, jag kan inte ens beskriva, jag orkar inte ens. Och jag menar även de här, det här är ju den absolut nyaste, den kommer ju då i adventskalendern. Men de här då som ni släppte i poppen liksom, de är ju, ni ser ju vad jag har på ögonen själva, men jag menar, alltså förlåt men kolla. Det finns inget svenskt märke som gör det här. Och det finns inget. Hörrni,
Vilken är en föregående makeup-trend som ni aldrig vill ska komma tillbaka? Jag vet direkt. Hela 2016. Jag tänkte precis säga det. Det som hon svarar, det ska jag använda sen. Bara för att provocera mig. Men alltså, jag brukar alltid säga att där runt 2015-2016, det är det bästa sminket. Nej, ni vet, vi tittar tillbaka på 80-talet och gör liksom narr av det lite grann. Ni vet, alltså, det var folk kommit tillbaka på den perioden på oss. Våra de här skarpa brynen med pomaden, highlighter liksom kurdegas, och jag var fullt delaktig i den trenden. Men någonting jag aldrig förstod var den här på näsan. Det ska jag göra om en stund. På näsan. Det ska jag göra med stort nu. Okej, om du har liksom lite grann. Men jag kommer ihåg folk som liksom, de tog loose pigment, typ som våra liksom metallpaletter där, molten metal, och bara klick på näsan, mitt på. Rudolf, fast liksom inte röd. Marielle är också skittråkig som ni hör. Jag har rosa hår, är inte tråkig. Okay. Marielle är faktiskt många saker, men ordet tråkig var tyvärr inte, eller jag vet inte vad man säger, hon är inte tråkig. Men alltså jag vet inte, jag tycker det här med trender är lite så här, saker som jag tyckte var skitfult förut, det tycker jag typ är lite snyggt nu och det går lite så. Så jag är lite så här typ, jag vet inte, jag har ingenting sådär som jag är. Plus att jag är verkligen så här, en del saker som jag är såhär, gud vad snuskigt, det där skulle jag aldrig ha på mig. Så sen har någon annan det, jag bara, oh, jävlar vad snygg du var i det. Du skulle vi kunna få se dig i smala ögonbryn, Maggan? Alltså grejen är att jag tror inte, jag är inte anti smala ögonbryn. Det är bara det att jag har så pass stort ansikte och jag har ju så här naturliga bryn normalt. Så jag ser liksom inte bra ut i smala ögonbryn. För att det är inte, alltså det där är det där klassiska ju, att mina ögonbryn är ju så här stora för att det ska vara harmoniskt för mitt ansikte. Hörrni, ska vi köra plead the fifth? Plead the fifth, det här är roligt tycker jag. Let's go. Vi kommer alltså att få tre frågor var, varannan gissar jag, där vi bara får plead the fifth, alltså inte svara på frågan en utav dem. De andra måste man svara på. Och vi vet alltså inte vad frågorna kommer vara. Let's go. Marielle, vem är den värsta kändisen du sminkat och varför? Kom igen nu, rappa på. Okej. Det där kan inte vara den värsta. Om hon har skrivit så, det där kan inte vara den värsta. Jag hade inte plidat på den, jag hade sagt. Okej. Okej, jag får panik. Jag säger så här. Jag kommer plead the fifth, men jag kan berätta exakt allt, men jag kommer inte säga vem det är, för jag är rädd att jag kommer få get retaliation, inte från den personen utan från arbetsgivaren, för det var ju liksom en annan person. Okej, fair enough. Du vill inte säga vem det är, men då är det här din plead the fifth. Då måste du svara ärligt på de andra. Okej. Men jag kan säga att det är en programledare som jag har sminkat till tidningsomslag. Så kan jag säga. Det var, jag vet inte vad du menar nu när du säger det. Okej, då är du körd. Nu måste du svara på de andra två. Okej. Ja. Margareta. Det är mitt namn. Har du någonsin gett en produkt en bättre recension än den förtjänade för att behålla en bra relation till varumärket? Nej. Fan vad enkelt du fick då. Nej, men jag har verkligen aldrig det. Inte. Jag tror att enda gången jag kan ha gett en positiv, nej, jag skulle inte säga en positiv, jo, jag säger positiv recension, för det är väl egentligen vad det blir. Det enda gången jag någonsin har varit det är när det är en kollega till mig, alltså en annan influencerperson, som har släppt något där jag har valt att inte lägga upp en negativ, alltså en roast liksom, för att det är en kollega. Och det tror jag är det enda gången jag har, vad ska man säga, någonsin med flit ljugit, och då har jag inte ljugit, jag har bara kanske inte sagt hela sanningen liksom. Man väljer istället att inte lägga upp någonting. Ja, det var vad jag gjorde. Jag valde helt enkelt att inte recensera den delen som jag var så här, oh shit liksom. Ja, det måste ju vara stort. Marielle, har du någonsin lanserat en produkt som du egentligen inte trodde på eller tyckte var bra? Ja, faktiskt. Eller så här, inte som jag inte tyckte var bra, men jag trodde inte riktigt på jag trodde inte att det var riktigt rätt läge om jag tittar på vad våra kunder oftast vill ha. Säg det nu så blipar vi vilken det är. Du behöver inte berätta vilken det är. Eller jo, det måste hon! Det måste ju. Hon måste, säg det nu. Alltså så här, jag älskar dem, det är mina favoriter. Men våran Let's Pop-kollektionen trodde inte jag, jag visste att den inte skulle bli liksom en sån här, alltså att vi säljer slut, att vi liksom så här, det beror på liksom vad man sätter ribban. Och det handlade bara om formatet, alltså så att så många paletter, mindre paletter, de flesta vill ha större paletter. Men det var en annan person i teamet som inte längre är kvar som pushade för det här väldigt, väldigt hårt. Jag vill säga det att jag tycker dock att det här är jävla nice. Ni, är det sex färger? Nu ska vi se, fem. Det är den här, nude, blå, grön, rosa. Det är de. Peach, blå, rosa, grön,
lila och nude. Ja, ah, just det, lila och nude. Och där var den största grejen, jag vill nude. Inte ha min nude paletten. Jag vet att du sa det då. Jag tyckte inte att den hörde ihop, och jag hade heller gjort liksom en ny liksom, typ som litchi som har gjort liksom, så att jag fokuserar på det. Men jag vill säga det, att är man en person som antingen bara har en favoritfärg eller man vill ha en liten pop of color, då är de här sjukt bra, och jag reser med de här varje gång. Margareta. Det är mitt namn. Värsta DM:et du har fått av en annan influencer. Fan, du har ju faktiskt att du får plead the fifth. Du får inte göra det på det här, fy vad kul. Nej, men jag kan säga vilken jag tycker spontant att det är. Det beror lite på hur man ser det. Jag har fått otrevliga. Du vet så här, du vet någon snarkig. Det bästa är en favorit, den ska jag inte säga, jag ska berätta den andra. Men du vet, en gång så var en influencer som skickade, kommer du ihåg när man svarar på story, då kan man, du vet så här, råka skicka fel, du vet att man skickar det till kreatören, du vet, istället för, du vet, när man flygplanar iväg den till någon annan, när man delar typ så här bara, haha, vilken ful jacka. Nej, men du vet så här, du vet så. Och då var det en influencer en gång, en stor sådan, som skrev någonting elakt om mig. Det var inte superbrutalt, men det var typ så här, vem tror hon att hon är, typ så här. Och sen så råkade hon, alltså det var väldigt tydligt att det skulle till någon annan. Men det värsta DM:et jag har fått ifrån en influencer en gång, det var från Petra Tungården, eller heter hon så, Som har Adore. Efter att jag gjorde Adore-video där jag testade och roastade deras storlekar. Jag har inte nödvändigtvis problem med storleksinkluderingen. Jag har problem med storleks, alltså att en 36a inte är en 36a, förstår du? Nej. Alltså att typ en 36a behöver ha typ en 44. Och det, alltså, oj, alltså det så illa? Jag vet inte om det är riktigt så illa idag, men det var definitivt så illa då. Och jag vill bara säga att jag kunde alltså inte få upp över mina höfter min vanliga storlek. Alltså det var inte i närheten av. Och hon hanterade det så jävla dåligt, tycker jag. Okay. Jag kan klippa in det DM:et här, I don't give a fuck. Ja, så någonstans liksom så säger du saker. Nej, man får skylla sig själv. Jag tycker att hon hanterade det dåligt. En del människor kommer inte att hålla med, that's fine. Men det var så jävla dåligt alltså. Marielle. Yes. Finns det någon influencer eller kändis du vägrar samarbeta med trots en bra affärsmöjlighet? Fan. Du fick mycket värre. Jag fick mycket värre. Ja, älskar. Ja, alltså jag har faktiskt tackat nej till ganska många. Ska jag vara ärlig om. Och nu tittar jag på Matilda för hon ställer frågorna, men jag kan direkt säga, och det här är ingenting mot person, jag känner inte personerna. Sluta försvara dig, säg nu bara. Vad heter hon? Paradise Hotel Diana. Jag ska säga så, det har varit väldigt många Paradise Hotel deltagare som har velat göra. Känner du att du inte vill göra då för att det är Paradise Hotel, alltså för att det är reality? Nej, inte just för att det är specifikt reality. Alltså så här liksom, utan det handlar mer om vem, alltså det känns bara inte riktigt rätt för varumärket. Förstår ni liksom så här, att vad varumärket liksom, vad vi vill ha för känsla. Margareta. Vilket varumärke hatar du och vägrar använda? Ja. Oh. Gud, det finns lilla jättemånga, eller nu kommer jag inte på någon bara för det. Det här är inget som jag känner att jag behöver plead the fifth på heller. Måste jag? Nej, jag får. Det är ju bara som jag hatar och inte använder. Men jag kan inte komma på någon. Det är klart att det finns, jag kan bara inte komma på en enda. Matilda, kan du? Det var Marielle som sa det, jag hade glömt bort. Ah, body shop. Jag har inte använt en enda body shop produkt eller pratat om märket i någon positiv bemärkelse sedan dagen jag slutade jobba på body shop. I said it, not her. Nej, det var korrekt. Alltså jag hade verkligen bara glömt det. Så body shop definitivt. Jag tyckte bara att det var lite för obvious. Har vi överlevt Bleed the Fifth? Ni har överlevt och du har ju överlevererat Margareta. Då tycker jag du ska ställa Marielle till så hon får straffas. Okej. Okay. Får jag inte plead the fifth? Nej, du har redan använt din. Dra fram en ur röven, Matilda. En juicy till. Marielle. Yes. Finns det något samarbete som du ångrar? Jag vet ett. Det kommer du aldrig säga. Det som jag tänker på kommer du aldrig säga. Du skulle hellre hoppa ut ur fönstret här. Fast vi är på bottenvåning, men ni förstår vad jag menar. Jag tror det finns två samarbeten som jag ångrar, faktiskt. Men jag vet inte hur bekväm jag är att säga det, för att det är liksom... Det är lite elakt, kanske. Det är lite elakt. Okej, du får min plide fifta. Ja, tack! Varsågod. Sista frågan. Jag vill bara säga det att, förlåt Matilda, jag vill bara säga att jag hittade ett sample till i nu är jag så jävla tagen av Mariels jävla väska, jag bara, vad är det här? Det är bara något jävla sample av något slag. Kolla vad fin highlight. Något jävla sample av något slag, en highlighter sample. Men kolla! Ja, visst, känn på formulan. Jag ska lägga lite nu så här så hon blir lite irriterad, du vet, för 2016. Ser ut som en liten mus. Jag skulle vilja höra egentligen från er båda. Vad
har ni för framtidsplaner för Glossgods? För Glosset? Mm. Och jag vill inte att ni fyller i varandra här nu, utan nu är det två separata svar. Framtidsplaner. Vem vill börja? Hur långvarigt pratar vi då? Pratar vi ett år, pratar vi tre år, pratar vi 63 år? Ja, men vad du vill. Det är exakt, det är upp. Okej, du får börja, Marielle. Jag vet vad jag ska svara. Framtidsplaner. Jag skulle liksom, jag ser jättemycket fram emot, för det första liksom att få samarbeta mycket, ta fram väldigt mycket roliga produkter. Men det skulle vara väldigt kul också att få kanske testa på att göra lite i fysisk butik på sikt. Inte, jag vill inte tillbaka på samma sätt som vi hade tidigare. Men jag vill inte pop-up shoppar eller hitta återförsäljare någonstans. Bara för att våra produkter gör sig så jäkla bra live. Jag tror att det är många svårt att få förstå liksom hur fantastiska de är. Okej, men det är relativt kortvarigt mål. Ja. Långvarigt? Ja. Har du inga? Vet ni vad? Det här har jag sagt ända sedan jag blev sjuk nu och allting liksom, jag men, det har varit mycket tufft. Det viktigaste för mig är att vi har roligt och att vi skapar bra produkter och att vi skapar positiva vibes för våra kunder. Okej, så under tiden som Marielle bjuder på good vibe så skratt med sina kunder då, så är ju jag inte en person som gillar att göra planer, du vet. Alltså jag är inte en sån person. Jag får vara glad om jag vet vad jag ska göra liksom ikväll eller eftermiddag eller du vet, typ så. Och det gäller ju även de här sakerna. Men när det kommer till Glossgods så har ju jag liksom någonstans ändå tänkt att det här kan bli mitt jobb när influensandet antingen inte längre, ni vill inte titta mer, ni bara vem fan är hon, jag orkar inte mer. Eller när jag inte längre är så jag kan inte sitta framför kameran mer på det sättet liksom. Att Glossgods ska kunna vara, om inte hela mitt jobb så en del utav det liksom. Att det kan bli liksom så, och det är min tanke med Glossgods lite. Men om jag tittar på Glossgods som en helhet så ser ju jag otroliga möjligheter att kunna göra väldigt mycket, som du säger, typ så här roligt och härliga grejer. Men också, du vet, typ så. Så jag ser att Glossgods skulle kunna bli jättestort, för att det är ett unikt koncept som är väldigt ovanligt i Europa. Det är så här väldigt amerikanskt typ, alltså på ett bra sätt. Alltså på ett jättepositivt sätt. Annars så är amerikanskt sätt kanske inte min måttstock på bra eller dåligt. Men när det kommer till just smink så känner jag typ det, och det är väldigt unikt för det, och det, jag tror att det kan bli väldigt stort om man vill att det ska bli det. Ja, jag håller helt med. Vi får se vad de drömmarna tror jag tar oss, tror jag. Får jag bara ställa en fråga som jag tror säkert många... Nej, inga frågor. Nej, får jag ställa en fråga? Jag bara funderade på, jag vet ju att du många gånger har sagt att du aldrig... Ja, men folk säger, ska inte du starta ett eget sminkmärke? Hur tror du att folk kommer fråga nu liksom så här, hur du resonerar i det här? Jo. Folk som inte ser helheten nu då kommer vara så, du skulle inte ha ditt eget märke. Det här är inte mitt eget märke. Jag har ju bara köpt liksom en så här liten pusselbit. Någon gång i världen, vill jag verkligen säga, så skulle den pusselbiten kunna bli större. Alltså Marielle, du äger ju Glossgods i typ eller mindre i sin helhet. Vi är ju också öppna att den pusselbiten ändå skulle, eller tårtbiten, kalla vad du vill, skulle kunna bli större över tid. Och jag har aldrig velat starta mitt eget sminkmärke. Jag är inte heller en kontorsshot, du vet. Att starta ett eget märke, du vet ju det själv. Du vet, kontakt med, du vet, fabriker och mejlandet, du vet, allt det här. Det tycker inte jag är roligt. Jag skulle inte kunna tänka mig att göra det. Det betyder inte att jag inte skulle kunna tänka mig att göra det, du vet, så här lite grann eller typ som en så. Men att göra allt det där från scratch, alltså, inte sugen, aldrig varit sugen. Den här kreativa delen och att gå in i någonting som man redan tycker så mycket om, det är inte alls samma sak liksom. Nej. Jag är så taggad. Nej, men jag är också så, alltså, taggad. Jag är så taggad. Nej, men jag är verkligen det också. Alltså framtiden är så rolig, och jag hoppas verkligen att vi får, att vi kommer kunna inkludera dina följare lite grann i behind the scenes kanske. Lite grann om vi åker till fabriker eller och lite sånt. Nej där. Men jag hoppas verkligen det, och det är ju mycket upp till er vad ni tycker är roligt att följa med på, såklart. Men det ska bli jättekul. Som sagt, förändringarna på min kanal, hur vi kommer att göra, ingenting. Allt kommer fortgå precis som vanligt. Den enda skillnaden är att jag numera då måste reklammärka. Reklammärkning kommer ske på Glossgods alltid. För att även om inte jag får betalt för saker, så har man ju när man har investerat pengar en ekonomisk liksom
vinning i det, ja. Så det är det som kommer skilja. Så ni kommer liksom uppleva som att det är mer reklam än vad det har varit innan, och det är det ju då inte. Det är precis samma typ av så. Men när man har varit med redan från start, så blir det ju också en hel del annan typ av content, kan jag gissa. Men det är upp till er, det är upp till, vi får se liksom lite hur det blir. Och det kommer egentligen inte bli någon större skillnad förutom behind the scenes. Vilket känns jävligt roligt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att lära känna Marielle lite grann. Och det blir säkerligen fler gånger om ni vill det. Och sen så får jag tacka dig för att vi liksom kan göra det här. Kan jag slappna av nu, min debut? Det är bra! Jag vill höra er åsikt, skötte sig Marielle bra? Det vill jag höra i kommentarsfältet. Och sen så hoppas att jag att ni är lika taggade som jag är på det här. För det känns bara så rätt och så himla bra. Så får vi helt enkelt se vad det blir utav det. Snyggt! Tack för idag, hörni. Tack Marielle för att du kom. Tack för att du fick vara här. Så syns vi snart igen. Hej då! Hej då!